Mål! Och Mattias där nu då. Ja, vad snyggt! Kom igen!
kvar där ute. Vad snyggt! Snyggt! Thank you.
Ja, jävla snyggt. Snyggt. Ja. Åh, vad härligt. Åh, härligt. Yes! Nej! Härligt! Snyggt.
det här är farligt. Det här är farligt. Nej! En väldigt dum reflex. Bort med bollen nu. Nej. Nu är det klart. Fyra, två. Bra.